Den här föreläsningen handlar om linjära och exponentiella modeller. Det kan vara en bra idé att repetera föreläsningarna linjära funktioner samt exponentiella funktioner innan ni tittar på den föreläsningen. Föreläsningens mål är att kunna redogöra för vad en matematisk modell är, att kunna använda matematiska modeller för att utföra beräkningar samt att kunna anpassa linjära och exponentiella modeller efter ett verklighetsbaserat exempel. En matematisk modell är en beskrivning av verkligheten genom matematiska formler. I denna föreläsning kommer vi att titta på modeller av förändringar. Och vi kommer att titta på två olika sorters modeller. Dels modeller av linjära förändringar, vilket är förändringar där ändringen är lika stor hela tiden. Vi kommer också att titta på exponentiella förändringar, där ändringen hela tiden är lika många procent. Låt oss börja med att titta lite på skillnaden mellan linjära och exponentiella funktioner. Linjära funktioner skrivs på formen y är lika med kx plus m. Och exponentialfunktioner skrivs på formen y är lika med c gånger a upphöjt till x. I den linjära funktionen är k detsamma som förändringen och m är vårt startvärde. I den exponentiella funktionen är istället c startvärdet och a är förändringsfaktorn. I båda typerna är y vårt nya värde och x handlar om antal gånger som förändringen har inträffat. Allt det här kan vara lite svårt att greppa om man inte ser det i ett exempel. Vi går därför direkt på en uppgift nu. En studsboll som släpps från 2 meters höjd når efter den första studsen upp till 1,6 meters höjd. Gör en linjär modell över studsbollen och använd den för att uppskatta hur högt bollen når efter den femte studsen. Bollen släpps alltså från 2 meters höjd och når efter den första studsen till 1,6 meter. Sen vänder den såklart ner igen och fortsätter studsa, men vi har inte fått någon information om hur högt. Vi får alltså utgå från de två värden vi har fått, 2 meter och 1,6 meter. Om vi ska göra en linjär modell av den informationen, så betyder det att vi ska anta att förändringen är lika stor hela tiden. Linjära modeller skriver vi på formen y är lika med kx plus m. Vi har tidigare sagt att y är värdet och x är antalet. I den här uppgiften så är det värde vi beräknar, hur högt bollen studsar. Och vårt antal är just antal studsar. I den linjära modellen är k förändringen och m är startvärdet. Eftersom bollen släpps från 2 meters höjd så är startvärdet 2. Efter studsen kommer bollen upp till 1,6 meter. Det är 0,4 meter kortare än vad den var från början. Eftersom värdet hela tiden blir mindre så är förändringen negativ. Vi får därför minus 0,4 i förändring. Istället för m ska vi alltså stoppa in värdet 2. Och istället för k värdet minus 0,4. Då får vi formeln y är lika med minus 0,4x plus 2.
Enligt uppgiften ska vi också använda vår modell för att beräkna hur högt bollen studsar efter den femte studsen. Observera svar vi kommer få är modellens svar. Det är inte säkert att vi får ett rimligt svar om vår modell inte är en bra beskrivning av verkligheten. För att använda modellen och beräkna studshöjden efter femte studsen så utgår vi från det vi har kommit fram till, nämligen att y är lika med minus 0,4x plus 2. I den här modellen så är y-studshöjden och x antal studsar. Vi är intresserade av antal studsar som ju enligt uppgiften ska vara 5. Vi ska då stoppa in den här femman i formeln istället för x. På det här sättet. Minus 0,4 gånger 5 blir minus 2. Och minus 2 plus 2 blir 0. Svar. Bollen studsar 0 meter efter den femte studsen. Att den studsar 0 meter är detsamma som att den slutar studsa efter den femte studsen. Vi kör nästa fråga nu. Gör en exponentiell modell över studshöjden och använd den för att uppskatta hur högt bollen når efter den femte studsen. Vi ska nu alltså göra en annan typ av matematisk modell hur högt bollen studsar. Istället för att anta att den hela tiden minskar med 0,4 meter så ska vi anta att den minskar med lika många procent varje gång. Exponentialfunktioner skriver vi på formen y är lika med c gånger a upphöjt till x, där c är startvärdet och a är förändringsfaktorn. Precis som tidigare så är startvärdet 2 eftersom bollen släpptes från 2 meters höjd. Förändringsfaktorn får vi genom att ta det nya värdet delat på det gamla värdet. Alltså 1,6 som vi fick efter studsen, delat på 2 som vi hade före studsen. Det blir 0,8. Vi ska då i formeln y är lika med c a upphöjt till x ersätta c med 2 och a med 0,8. Då får vi i formeln y är lika med 2 gånger 0,8 upphöjt till x som svar. I uppgiften ingår också att beräkna hur högt bollen når efter den femte studsen. Vi ska använda oss av formeln y är lika med 2 gånger 0,8 upphöjt till x och beräkna studshöjden efter den femte studsen. Precis som i den linjära förändringen är y studshöjden och x antal studsar. Enligt uppgiften ska antalet studsar vara 5. Och vi ska alltså stoppa in 5 istället för x. Det ger y är lika med 2 gånger 0,8 upphöjt till 5. Man räknar alltid ut potenser först. Och då får vi y är lika med 2 gånger 0,32768. Detta ger att y är cirka lika med 0,66. Svar. Bollen studsar upp ungefär 0,66 meter efter den femte studsen. Nu har vi gjort två olika modeller där den ena säger att bollen slutar studsa efter den femte studsen. Och den andra säger att bollen studsar 0,66 meter efter den femte studsen. Den sista uppgiften blir nu att avgöra om den linjära eller den exponentiella funktionen beskriver verkligheten bäst. Vi börjar med att fundera kring den linjära modellen. Den påstår att höjden hela tiden minskar med lika mycket, i det här fallet 0,4 meter. Det skulle innebära att bollen stannar efter femte studsen. Tittar vi på det skulle det se ut ungefär så här.
Så brukar inte studsbollar bete sig. Alltså är det inte en bra beskrivning av verkligheten. Den exponentiella modellen säger att höjden hela tiden minskar med förändringsfaktorn 0,8. Det vill säga den minskar med 20%. Det betyder att ju lägre studsen blir, desto mindre blir minskningen. Om bollen bara studsar 1 meter till exempel, så blir minskningen bara 20% av 1 meter, alltså 0,2 meter, och inte 0,4 meter som det var i början när bollen studsade 2 meter uppe i luften. Tittar vi på det, skulle det se ut så här. Det känns som en mycket bättre beskrivning av verkligheten. Alltså så är den exponentiella modellen bäst. Titta nu över föreläsningens mål. Om ni känner att ni inte har uppnått dem, så titta gärna på föreläsningen en gång till.